Tjena, det är Hampus här igen och välkomna till Rollercoaster. Och ja, vad har hänt nu? Det var ett tag sedan jag spelade in nu tyvärr igen. Och det har varit riktigt skönt med skolan och det är därför tyvärr. Men i alla fall, ja, jag har satt spelet på lite AFK. Så jag har fått lite pengar, men det var inte mycket. Jag har typ, nej, det vill inte komma över 500, 2500 vill inte komma över. Tyvärr, jag vet inte vad jag ska göra åt det. Men jag kan nog i alla fall testa att riva den här helt och så försöka bygga en riktig bergochdalbana istället. För jag tror det kan få mig pengar i alla fall. Så vi ska se vad som händer om jag gör det. Okej, nu har jag ganska mycket pengar. Måste kolla vad en bergochdalbana kostar. Ursäkta att jag är lite snuvig och så. Men det är inte att jag är sjuk. Det är pollen och det är massa skit ute. Det är den säsongen nu så. Ja, bergochdalbana. Här ska vi se. Drivande halfpipe, ser vilken som är billigast. Halfpipe var ganska billig. Hyperbana var skitbillig. Vad är det här? Hårnålsbana. Nej tack. Ja, vad har vi mer då? Minibana. Låter ju kul. Nej men jag tror vi köper hyperbanan, den är typ billigast. Fall, oj shit, den var dyr. Oj. Testa, oj. Slangbella, ett ut en nödstopp. Ta och inspektera den då. Eller laga den snarare. Men det är samma sak. Okej. Vi testar minibanan istället. Jag tror den är liksom mindre. Det kanske. Ja, de var billiga men det var inte mycket. Nej. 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 Testa att bygga en sån här nu då istället. Får se nu. Vad gör man det då? Där. Okej. Okay. Slangbella 1 har lagats. Jag tror det är bättre om jag vill få de här, vad är det? Om jag vill få de här under 80 metrarna, då tror jag det är bättre om jag liksom bygger en färdig bana. För de brukar vara ganska långa, så jag tror jag gör det. Ta den här. Här, får ta den som är typ billigast nästan. Se vilken som verkar stor då. Ja, den verkar ju stor, men den var ju ganska dyr. Revränna. Torped! Kanske där det vill. Jag kör på den. Det såg kul ut. Okej. Okej, vad ska jag sätta den här då? Här kanske. Om man sätter så kostar det mer om man höjer upp den. Ja, det gör det. Det kostar mycket om man höjer upp den. Försök att inte göra det då. Skulle kunna, om jag typ. Det krävs ju massa gånger. Det vore bra om jag kunde sätta den lite så typ så här. Sen typ bygga upp den lite. Så här. Ska se här. Massa vikingagrejer i vägen. Är det lite vikingar men jag vet inte vad det är. Ja. Om jag sätter den. Så. Nej. Så här. Så där. Nu så. Okej. Okay. Ser kul ut, gör. Det här ser lite läskigt ut dock. Men. Okej, om vi sätter gångar här nu då. Tror vi måste använda sådana här gångar. Badplatsgångar. Annars så blir det inte bra. Här, badplatsgångar. Okej, vi. Här kan vi. Gör en lite snygg trappa här. Så om jag lyckas med det. Så här någonting. Titta vad fin. Det är min trappa. Som jag byggt alldeles själv. Så en sån här. Och kanske en liten. Sån här. Titta vad fin. Du kan en sån där. Perfekt. Ja, den här blev lite konstig men ja. Gör inget. Där. Så. Nu så. Och så öppna. Så. Nu kan folk åka. Jag vet inte om det här kommer landa på ett ställe här dock. Men ja, det verkar ju. Om någon kommer här. Om det är någon som kommer. Någon får gå upp först. Okej, han där. Nu ska vi se. Okej. Och. Oj, oj, oj. Lite pirrigt är det. Kommer här. Oj, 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 oj. Okej, in i tunneln. Och nu kommer han. Ja, det här kommer inte sluta bra att se nu. Aj, aj, aj. Au! Aj! Aj, aj, aj. Shit.
förlåt. jag tror jag får det. Kanske kan göra lite kortare kanske. Så där. Nu kör vi testgrejen här, se om den funkar. Så att den gör det. Nu kommer den där, så kommer den där, så se, och sen här. Ja, oh, just det, man kan inte se den så. Nu får man ta bort det här, tror jag. Så. Kan testgrejen åka här. Så, och sen här. Och här kommer han. Oj, oj, ah. Oh shit, det är precis att den funkar. Vänta. Jag tror jag får göra den ännu mindre faktiskt. Om jag tar bort lite här. Det ska vara så svårt att göra tunnlar. Ja, det är ingen tunnel då. Nästan. Okej. Okay. Alltså det blir ett riktigt högt hopp blir det, men det får man ta. Okej, okay. Nu testar vi igen. Kommer han här. Och så regnar det med. Det är perfekt. Sen där. Och så där. Ja, ah, det duger. Det blir perfekt. Okej, okay, då får vi öppna den här igen. Gött. Så, nu kommer det folk. Kom folk. Det är inget farligt. Tror jag. Jag vet inte. Lite coolt att man åker här uppifrån ner dit. Tycker jag. Och här kommer han. Oj, oj, oj. Följer han här. Kommer han eller? What? Han försvann. Jaha, vi spolar upp det därför. Det är så konstigt att det gick fort. Oh, ja. Här är lite barn som ska åka. Nej, det var inget barn alls. Men det såg ut som ett barn från långt håll. Okej, här kommer han. Oj, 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 oj. Ser lite kul ut faktiskt. Och här kommer han. Oj, oj, oj. Ah! Oh, ja, det blir bra. Det ser kul ut. Så. Okej, nu ska vi se. Nu borde pengarna flöda in. Okej, kanske inte. Men den här trappan kan vi ta bort. Jag förstår inte varför jag har den kvar. Åh. Vi ska nog få ekonomin att gå ihop här nu. Vi ska få se. Okej. Bort. Bort, bort, bort. Sådär. Okej. Jag skulle behöva bygga ut poolen typ, så att den blir större. För nu lockar den väldigt lite folk så. Öppna den här. Ta bort de här stolarna. För nu. Ja, tyvärr hörni. Vi får se någon annan dag. Förlåt. Okej. Om jag gör en större pool borde det få plats fler folk tycker jag. Jag vet inte om det var bara jag, men jag det känns som det i alla fall. Okej. Där. Och så där. Så, ännu större. Det här är en stor pool. Shit alltså. Oj. Ah. Där. Okej. Oj. Ah. Den kom igen. Jag kan sätta den där. Och så typ gör så här typ. Va? Varför funkar inte det? Är jag för hög eller? Här kan jag sätta mig lite här. Fattar inte. Vad händer? Ja, det får det vara så då. Det kan ju lite en gång här åtminstone. Så kan man gå här. Varför är det så? Ja. Okej. Okay. Någonting mer nu då. Oj, oj, oj. Nu är det bara att spola upp, tror jag. Så kommer det väl folk, antar jag. Fler solstolar kan vi göra. Det gillar folk. Här. Bropp, bropp, bropp. Där. Oh, gud, vad snur vi gör just nu. Oj. Okej, okej. Vi ska nog fixa det här. Okej. Okay. Nu borde ju pengarna flöda in, tycker jag. Oh, ja. Jag kanske borde göra någon mer attraktion av något slag. Det känns som det. Finns det någon som är tillräckligt billig här bara? Kommer inte du för en plattformen? Vad säger du? Jag tror han fixar det snart. I någon tid. Luftgunga! Den! Nej, den är dyr. Oj. Fallande tornet. Den kan vi göra. Den ser kul ut. Gör den här. Det kostar ju så himla mycket att göra en plattform till allting. Varför gör du det för? Nej, det gjorde du visst inte. Men ja, skitsamma. Här kanske. Där typ. Här. Nej, då får vi ingen gång till den. Det är så svårt att driva en park. Här. Nej. Det funkar inte. Där. Va?
Har jag inte tillräckligt med pengar för vad? Jag satt ju nyss ut den. Ah, ja, det var lite coolt att den typ stod i luften så här i alla fall. Det får ni hålla med om. Okej. Det här blir skitskumt. Ah, ja. Fel. Fel. Ingången ska vara där. Där. Så. Vadå? Har inte pengar för att ta bort trädet? Det borde vara gratis tycker jag. Ah, ja. Ska en utgång bara på den här sidan bara få brainfucka alla. Där. Okej. Det här blir intressant. Oj, oj. Slangbällarna har ut en nödstopp. Det var ju dumt. Då kan vi sätta en mekaniker där på det jobbet. Så. Jag har inte jobbet att göra den här delen just nu. Det bara rinner. Lustiga huset har låg på det lite. Men säger du det? Då får vi väl minska här. Så. Tycks. Ny uppfinning. Takhörn. Holländsk kolonialstil. Oj, oj, oj. Vem bryr sig? Vad händer nu då? Slimebella, okej. Nu börjar jag få mer pengar här i alla fall. Kanske jag kan sätta lite eller gångar här åtminstone. Kan vi ta bort dem här nu? Ska se här. Vi ska ha den. Så där. Oj, nej. Jag har inte pengar för att sätta ut en gång. Oj, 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 vad jobbigt. Så, nu gick det. Ska se pengar för det ändå. Ta bort en sån där. Den tar vi bort den där. Så borde vi få plats att göra en gång helt ner här. Det är ju en bra sak. Okej. Jag får väl bara vänta då antar jag. Jag har inte använt den här gången till andra grejer. Ja, det blir lite så här. Lite, vad heter det? Det får gå allting sönder. Det blir lite blandat, ska jag säga. Ja. Okej. Alltså jag kommer inte alla om med det här alltså. Shit alltså. Det är skitdyrt här. Jag tycker ändå att den här borde dra lite folk, men det gör den inte. Den drar ingen alls. Titta här, alla bara går ner, går upp och går ner. Ja. Nu går folk upp här lite. Ja. Jag blir ledsen. Den här hade helt fullt med kögång här. Det här kommer nästan höja priset på tror jag. Eller minst, höja blir det. Högst pålitligheten här, det var ju kul. Nu fick jag mail här. Hej. Oj, vad trött jag är. Okej, nu är jag nog med gångar här i alla fall. Med gångar. Nej. Jag ska ta bort en till där tror jag. Fattar inte hur jag... Hur kan jag ta råd med gångar? Alltså det är dåligt. Då är det dåligt. Får vänta. Finns inget annat att göra. Ny uppfinning. Förstorhetsgrind. Höger. Den låter ju upp på det här, ja. Ja du. Jag vet inte vad jag ska göra egentligen. Nu har jag massa pengar ju. Så. Nu kan folk åka i alla fall. Han kan inte komma av, men det gör ingenting. Jag bryr mig inte. Nej. Ja, jag får öppna den här så länge då. Kanske någon åker eller något missar. Sådär. Nu. Okej, nu kan folk åka. Kom in folk, det är gratis. Nästan, det är $1. Men det är inte så farligt. Det är bara att gå in och åka, mina barn. Jag förstår inte hur jag inte kan få ihop pengar alltså. Så svårt borde det inte vara. Det är det. Nu ska jag i alla fall ha en sån här. Ja. Ja. Jag vet inte. Alltså hur ska de komma av? Shit. Måste ju sätta ut gångar. Här nu. Nu. Nej. Det kostar 42 att ha den så här och 47 att ha den så här. Fattar inte. Allt här är bara helt sjukt. Nu kan jag... Oj, shit. Nej, förlåt. Förlåt. Nej. Oh, shit. Förlåt. Jäklar. Förlåt, hörni. Nej. Det här var inte bra. Shit! Nej!
Och jag måste göra det här först och främst, tror jag. Oj, shit. Det här var inte bra. Oj, nej, nu har jag inte råd heller. Alltså. Vad ska jag göra? Jag måste lyfta upp dem. Jag måste lyfta upp dem. Förlåt, hörni. Ta dig först. Kom hit. Se mig så fort. Där. Så. Nu. Åh, det här är inte bra. Förlåt, hörru. Förlåt, förlåt, förlåt. Förlåt, förlåt. Upp igen. Upp igen. Där. Och sen du med. Där. Ja. Vad står det? Drunknar. Nej. Det ska inte hända. Åh, shit. Kom upp. Nej, men. Åh. Ja, det är barn som simmar här. Estelle. Nej. Det är ju drottningens barn ju. Jag har dränkt drottningens barn. Nästan. Där. Så alldeles strax ser ni alla återförenade med er själva. På land. Där. Vilken fin ending där blev video. Här var det ju massa fler ju. Ja, det var bara du, men nästan. Kunde vatt. Okej. Och så där. Och så där. Och en till. Där. Ja. Någon mer då? Någon mer måste det vara. Där har vi en. Det var bara en anka. Som jag nyss fjädrade av. Det var fint. Någon mer här nu. Jag tror det var alla alltså. Ja, ah, nice. Okej, okay, då kanske jag kan... Oj, shit vad mycket folk det var här. Oj. Jag är så dålig parkledare. Ja, nu har jag pengar åt det här i alla fall. Lite pengar. Ja. Nej, det här är för dyrt. Åh. Kan ta bort de här. Bort. Jag skiter i det här. Det är inte ens, det finns ingen användning för det här. Du, kan ni bara gå bord? Tack. Hej. Tack så där. Åh, så. Och så kan ni gå därifrån. Gå därifrån. Så, nu. Nej, nu blir det ett hål. Ah, skitsamma. Okej, okay, nu. Så där. Och så där. Och så. Där. Och så där. Nu. Nu funkar allt som det ska. Nu kanske vi vill åka här igen, kanske. Oj, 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 oj. Det var jobbigt. Det är massa som vill åka i alla fall, det är bra. Nu verkar jag få upp pengarna här. Kanske jag kan lämna det AFK ännu bättre nästa gång. Okej, okay. Jag får avsluta delen här. Men tack för att ni har tittat. Glöm inte att gilla videon. Skriv en kommentar. Så syns vi i nästa del. Så, hej då!